Värdepapper är ett samlande namn på värdefulla papper. Det vanligaste och mest kända är aktier, men det finns många andra slags värdepapper. Och värdepapper är ett sätt att spara pengar. Gemensamt för dem alla är att om du går på vinst med dina värdepapper så kommer du att betala skatt på det. Du betalar 30% skatt på vinster under 50 000 euro och du betalar 32% skatt på vinster över 50 000 euro.